Klimatfrågan oroar ju verkligen människor över hela världen. Mamma är klimatförnekare. Oj, är hon det? Hon vill inte att vi ska köpa den nya elbilen som pappa har hittat. Nej, okej. Men att sluta med... Matt, svart, panoramatak, running boards och 0-100 på 3 sekunder. Låter som en fin bil. Jättefin. KPA Pension. Pension för dig som jobbar i kommun och region.